Tjena! Marion Morgan tillbaka igen på det världsomspännande informationsnätet. Internet! Idag så tänkte jag skulle bjussa på lite religionskunskap och jag ska hjälpa dig att hitta likheter och skillnader mellan de två syskonreligionerna, hinduism och buddhism. Jag ska försöka ställa upp detta i all sin enkelhet. Jag kommer inte ta med allt, men jag kommer ge dig lite basic. Så att du har lite grann att utgå ifrån inför ett fördjupningsarbete eller ett prov eller någonting. Hinduism och buddhism, en jämförelse. Nu kör vi! Okej, hinduism, buddhism. Hinduismen är ungefär 4000 år gammal, ingen vet exakt när. Buddhismen 2500 år gammal. Hinduismen uppstår ur mötet mellan två kulturer. Kulturen i övre Indusdalen, Harappa-kulturen, och invaderande arier från Svarta havsområdet. Och det är mötet av de här två kulturerna som hinduismen kommer växa fram i utbytet av gudabilder, gudatro, aktiviteter som är religiöst förknippade och kultur rent generellt. Till skillnad från buddhismen som uppstår ur en persons tanke om det gudomliga. Siddhartha, prinsen som växer upp i skyddad verksamhet av sin far och till slut tar sig ut ifrån palatset och upptäcker att världen består av död, plåga och lidande. Och lidandet ska vara viktigt i buddhismen. Han kommer då välja bort det kungliga livet, sätta sig under ett träd, meditera och bli upplyst och komma fram till att buddhismen, det är rätta läran. Och det är vägen att gå utifrån detta eviga kretslopp. När man säger religion så tänker väldigt många människor Gud. Och det stämmer ganska bra. Inom hinduismen så är man så kallad gudatroende och det kallas en polyteistisk religion för man har flera gudar. Det divideras lite grann om detta om det verkligen är flera eller om det är en gudomlighet som manifesterar sig i olika former, men det spelar ingen roll. Flera gudar är det som är allmänt vedertaget och de här gudarna kan gå ner och påverka människors liv positivt och negativt och har gjort så i historien. Medan buddhismen däremot går närmast att likna vid en ateistisk religion. En religion som påstår att det finns ingen gud. Det är upp till oss människor att klara oss själva och lösa vårt eget jordeliv för att ta oss ur det här återfödelsen som finns inom buddhismen och hinduismen. Och här är det då viktigt att komma ihåg. Buddha var ingen gud. Han var en lärare, en mentor, en pedagog. Och nu kommer vi till det som är det kluriga, framförallt för oss västerlänningar. Hinduismen, det som är centralt i tron är tron på den här själavandringen, reinkarnationen och hur den fungerar. Man menar att vi har alla en atman i oss, en liten del av det gudomliga Brahman. Krista skulle säga själen kanske. Och den här själen påverkas utav dina handlingar i vardagen. Hur du beter dig utifrån de regler som gäller för ditt kast. Och beroende på hur du följer de reglerna, hur du handskas med religiösa regler men också levnadsregler, ber, offrar och så vidare. Så kommer din själ, när du dör, gå upp i Brahman och sen reinkarneras i en ny varelse i olika värde. Och målet för en hindu är att sluta återfödas och stanna kvar i Brahman, det gudomliga. Buddhismen däremot är snarlik men ändå väldigt olik. Man menar att det finns ett system men det är ett mycket enklare, det är uppnåeligt på ett helt annat sätt. Vi människor kan påverka mer. Det handlar om att allt är lidande. Du måste förstå att allt är lidande. Och när du har gjort det så kommer du också förstå att lidandet kan upphöra. Och det gör det genom den åttafaldiga vägen. Och den åttafaldiga vägen skulle närmast kunna liknas vid 10 Guds budord. Hur du ska vara. Basic rules. Du ska inte döda och du ska inte göra detta då va? Och vad det går ut på att släppa begär och hat och ilska. Lite som The Dark Side i Star Wars.
att du ska liksom inte hålla på med de sakerna, utan du ska fokusera på det goda, att vara god mot dig själv och mot allting i din omgivning och respektera allt liv. Gör man det och mediterar och så, så kan vi alla nå upplyst tillstånd. Och detta upplysta tillstånd kallas nirvana. Ett totalt utslocknande, en icke-existens som buddhisterna då strävar efter. Målet att ta sig ur kretsloppet, återfödelsen och nå detta tillstånd. Till saken hör också att buddhisterna har inte heller något kastsystem. De rangordnar inte människor i olika värde och i olika nivåer, utan man värderar alla människor, allt liv, lika högt. Och allt liv, framförallt mänskligt då, har samma möjlighet, oavsett du är kvinna, man, fattig eller rik, att nå nirvana. En annan likhet som finns är att båda religionerna innehåller konceptet eller träningsformen meditation. En viss skillnad på målet och syftet med det, men båda två har det. Inom hinduismen så mediterar man kanske i första hand, och jag är lekman på området så jag kan ha kanske förenklat detta lite för mycket, men för att liksom träna kroppen och sinnet framför allt, som en träningsform för att förbättra kropp och sinne. Medan buddhismen så handlar det om att träna på att släcka de här begären då, den här dark side of the force, att träna bort detta och därav öka sitt medvetande och förståelse för världen. Vi kan också diskutera det här med symboler. Hinduismens symbol, en trea som det kallas, om, är en helig symbol i sig och representerar både skapande, kretslopp och förgörelse och alltihop. Medan buddhismen snarare är en pedagogisk illustration för den åttafaldiga vägen. Den har åtta ekrar i hjulet. Varje eker representerar då ett regelverk med lidandet centralt i mitten. De här reglerna är inte äta dåligt, inte ljuga och tala illa om folk och meditera rätt och så vidare. Inom båda religionerna finns också heliga män och heliga kvinnor, eller inom hinduismen så anses de heliga vägvisare, gurus, yogis, folk som kan få dig att träna din kropp fysiskt och avsäga sig allting och visa vägen religiöst på något sätt. Medan buddhismen har ett mer utbrett munkväsende där man som munk går in och mediterar på världen naturligtvis, men också på sig själv för att öka sin egen möjlighet att nå upplysning. Så man kan förbättra världen genom meditation inom buddhismen, men man kan också utveckla sig själv. Inom hinduismen så handlar det mer om asketism kanske, att förkasta världens materiella saker och söka andlig resa. Och på vägen då också hjälpa andra till någon sorts insikt. Det är klurigt, men ja, försök förstå. Jag försöker fortfarande förstå. Tar man upp det här med mat och mathållning så brukar det genomsyra flera religioner. I islam äter man inte griskött till exempel. Man pratar kosher, mat och skaldjur och sådär inom judendomen. Och inom hinduismen så brukar alltid när man pratar djur, brukar alltid kossan komma upp som ett heligt djur. Men det finns andra heliga djur, men kossan är strängt förbjuden att äta i varje fall. Och det finns naturligtvis många levnadsregler när det gäller mat och hur man ska äta och vad man ska äta och sådär. Vissa djur är mer heliga än andra. Men inom buddhismen däremot så är ju allt liv lika värdefullt och ska värdas och tas om hand om. Mänskligt liv, djurens liv, och därför så är vegetarianism ordentligt utbrett inom buddhismen. Många är vegetarianer inom hinduismen också, men det är inte religiöst påbud att vara det, och det är det snarare inom buddhismen. Så go vegan!
Okej, jag ska försöka sammanfatta detta lite kort och kanske krydda med lite ny kunskap så att du kan få det färdigt och uppställt bakom mig och framför dig på din skärm. Hinduismen, ingen grundare, uppstår i mötet mellan två kulturer och ur det så växer hinduismen fram. Något exakt årtal finns inte. Buddhismen, Siddhartha, prinsen som blir upplyst under ett träd i Bodh Gaya och som därav lär sig meningen med livet och hur allting står till och sprider sin lära, grundare. Hinduismen är polyteistisk, det vill säga tror på flera gudar. Buddhismen, ateistisk, det finns ingen gud, klara dig själv. Vi har också trosbekännelsetanken. Hinduismen har ingen trosbekännelse. Du behöver alltså inte säga någonting eller göra något specifikt för att vara hindu, utan du är hindu. Buddhismen har en liten sån grej som man brukar ha framförallt när man går in i kloster och ska leva ett munkliv, om än bara för en kortare stund, så ger man sin tro till sanghan och så vidare, församlingen. Vi har kastsystemet inom hinduismen som rangordnar män och kvinnor. Det är numera olagligt, men det lever kvar ändå i olika värde kopplat till deras karma de har haft i tidigare liv och återfödelsen, medan buddhismen inte har något kastsystem. Alla människor är lika värda, alla har samma förutsättningar att nå nirvana. Och tron på nirvana eller brahman inom hinduismen och buddhismen är ganska lik varandra, men vägen dit är lite annorlunda. Hinduismen är en komplex religion och därför finns det ett behov av professionellt utbildade, någon sorts präster, brahminer som de heter, som då hjälper till att vägvisa och hålla i ritualer och så vidare. För det är så svårt att komma ihåg, alltså det är en gammal religion. Buddhismen har inte riktigt samma prästbehov, eller så här. Även om det finns munkar som fungerar som lärare, så är de just det, lärare. De är inte viktigare än någon annan egentligen, rent andligt. Hinduismen har inte några riktiga heliga texter. Det finns textböcker som används, men det är ingen bok. Det finns inte en så här, nu ska jag bli hindu så nu ska jag läsa en bok här, Bibeln eller Koranen, utan man har flera olika texter författade under flera olika århundraden och sånt. Buddhismen har också en del texter som finns som man kan luta sig tillbaka emot, men de har inte heller en helig bok. Heliga djur och sådär, alla djur är heliga inom buddhismen, vissa djur är mer heliga inom hinduismen. Och en annan likhet då som är att båda religionerna har uppstått i Indien, nuvarande Nepal, och tagit sitt avstamp framförallt ur varandra då, eller i alla fall buddhismen har tagit ett avstamp ur hinduismen. Lite som kristendomen ur judendomen. Som en liten proteströrelse emot orättvisor och sådär. De är ganska lika, det är ganska roligt att jämföra buddhism och kristendom, för då kan man börja hitta ganska många likheter. Hoppas du har fått ut någonting utav detta. Glöm inte att prenumerera. Det kommer mer. Jag kommer snart släppa ut en annan film som är mer riktad till lärare och skolor och digitalt arbete. Den kommer så småningom. Den är lite skällig, så jag är lite rädd för att lägga ut den med risk för att låta lite allvarlig och högtravande. Hur som helst, lycka till med hinduism och buddhism. Peace!